Most people usually only get to like the 7. Oh. They give up. I can kind of see why. No, you can't. Okay, maybe not. Oh! No! No. Oh! Oh! What? No! Oh! No! What? Oh! Whoa! I made it. Oh no! Oh! Oh no! No! It's so hard. Oh! Nej! Det är liksom som ens hjärna inte gjort för att spela det här spelet. I am so diabolically evil. Oh! Yes! Oh. Yes. Vad hände här då? Oj då! Okej. Okay. Hallå, bollar? Kom till mig! Kom till mig! Nej! Vad gör de? Vad säger bollar för som är inte bollar? Hallå, bollar! Men, alltså jag hatar det här spelet. Det är den första som har sagt det. Jag har liksom mött en som spelade igenom spelet som faktiskt tyckte om det. Jag förstår inte hur du lyckades hitta en person som tyckte om det här spelet. To be fair. Åh, oh, oh, nej! Det här liksom... Åh! Oh! Jag gjorde det här. Now for something completely different. 2,000 years later.